Varför vill de andra spela de här matcherna? Vi behöver inte ha mer lag. Djurgården räcker. Som Djurgården nu när det gäller derbyn. Vi har ju sett statistiken och vi ska inte hålla på att ljuga. Även om Bayern kommer lite krypande där som en liten äcklig basil. Det är så det är. Så köper de deras fula halsduk liksom. Mm. Som de sätter upp på väggen hemma och tror att de är hammarbyare för hela livet då. Vilket... Absolut inte. Djurgården hörs fullt tillräckligt. Vi hörs högst i stan. Och du Aron, ta dig i kragen för helvete. Vi är färre och vi är värre. Vi låter ju som... Gnaget är väl inte riktigt i Stockholm, men ja. Men det är skönt. Sätt dig ner Aron, jävla pajas! Jävla Djurgården! Jävla Djurgården! Innan du tittar vidare på videon, glöm inte att prenumerera på den här kanalen. Nu står jag här med Patrik och vad skulle du säga, vad hade du för känslor inför den här matchen? Nej, men känslan inför den här matchen är ju naturligtvis att vi kommer ju såklart in och har en väldigt bra trend. Och vi spelar ju fantastisk fotboll, men risken ibland med Djurgården är att man kan slappna av lite sådana här typer av matcher när man har häng, Gnaget har precis tappat och vi har möjligheten då att sticka ifrån lite i tabellen. Men det här såg ju ganska enkelt ut. Jag har knappt pinka innan första målet kommer där. Jag har ju inte ens hunnit gå in. Så att jag undrar så här. Vi vinner ju sådana här enkla segrar varenda jävla match. Och varför vill de andra spela de här matcherna? Vi behöver inte ha mer lag. Djurgården räcker. Mackan gör ju en fantastiskt bra säsong. Framförallt de senaste matcherna. Det är ju outstanding. Alltså som bästa mittback. Ingen snack om saken. Och vi måste tänka på det här. Det här är fynd alltså. Vi har gjort fynd. Vi kan skilja till exempel Bayern mot Djurgården, va? Vi gör ju fynden och förädlar, säljer dyrt, förädlar, va? De gör ingenting. De värvar jävligt dyrt, de spelar för vissa bra fotboll, men sen så, ja, de gör inte samma fynd helt enkelt, va? Och det är där vi har, kom det en liten sak där, ja. Och vad säger du om vi ska ta några ord om AIK och Malmö? De tappar ju lite poäng, AIK tappade ju senast matchen igår här. Vad säger du om det? Ja, nej, men det är ju hur skönt som helst såklart. Jag hade ju inte räknat med att de skulle förlora naturligtvis, utan det skulle de tappa poäng så är det ett kryss. Och jag tycker Kalmar gör det bra. De spelar väldigt fin fotboll. De håller i bollen. Tröttar ut AIK. De gör ju det som AIK inte vill. AIK vill ju hälsa bollen själva. Men Kalmar är ju bollskickliga så att de löser det på bästa sätt där. Igår hade vi ju Aron på kanalen, kanske har sett honom. Han sa ju det att Djurgården, det börjar nästan se ut som att de lirar, alltså som Gnaget. Att det ser väldigt stabilt ut och att man får in några bollar. Håller du med om det eller vad säger du om det påståendet? Jag kan tycka så här att Djurgården spelar, om vi säger så här att man... Det är lite 50-50 mellan att man vill komma hem, va, och anfalla. Så att det blir ju liksom en avvägning hela tiden, va. Men det är ju absolut inte som Gnaget och det är ju inte som Bayern med det här med mest fröjdiga fotbollen. Och så riskerar 10 mål i stjärten liksom. Utan där tycker jag Djurgården gör det jävligt bra. För att skillnaden från Bayern och Gnaget är att man har både ett bra anfall och ett bra försvar. Det finns inte i de andra lagen på samma sätt. Jag tycker att AIK förvisso har bitvis ett bra anfall naturligtvis. Men och ett bra försvar. Men man har en annan filosofi när man spelar. Va? Så det går inte riktigt att jämföra. Jag tycker att Djurgården har en väldigt bra balans mellan att anfalla och avvägningar helt enkelt. Va? Utan att spela tråkigt för den delen. Utan jag tycker att det ser fantastiskt bra ut. Men nu kommer vänta lite svårare matcher här. Vi har i Malmö borta och så har vi AIK på derby. Och då prövas vi på ett annat sätt. Men jag tycker att vi har fått matcher där vi också har prövats. Så. Men vad säger du om? Du är inne på derbyt här. AIK, det känns ju som de är i någon form av svacka där. Alltså, hur känner du inför det här derbyt? Alltså, är det tre pinnar eller hur ser du på det? Men där är jag lite ödmjuk ändå. Ja. För att som Djurgården nu när det gäller derbyn. Vi har ju sett statistiken och vi ska inte hålla på att ljuga. Däremot så är Djurgården ett bättre lag nu än vad man har varit i de tidigare derbyna inför. Så att men där är jag ändå ödmjuk. Det måste jag säga sådär att... Vi kan lika gärna åka på liksom en 2-0 i stjärten liksom. Men jag hoppas verkligen att nu har vi lärt oss lite av gammal ost här. Så att nu tror jag att vi kan ge dem en jävligt fin match. Och fan, säg att vi kryssar då mot Malmö, kryssar mot Gnaget och sådär. Då har vi ändå bra förutsättning.
Även om Bajen kommer lite krypande där som en liten äcklig basil. Det kan de få göra, de kan få tro lite va. Men det kommer inte hända någonting där eller? Det kommer inte spraka så jävla mycket. Utan, alltså de kanske vinner 5-2 hemma, men sen kommer de ändå förlora de här, tappa de här viktiga poängerna borta. Så att jag kan ge dem att de är väldigt duktiga hemma och allting. Det kan jag ge dem. Men sen kommer sanningen i kapp. För man måste plocka både hemma och borta. Man kan inte bara plocka hemma. Nej. Spela inte borta spelarna då. Vi har ju haft bajare på kanalen som säger att Tele2 Arena här tillhör Bajen både demografiskt och geografiskt. Är det här Bajen Arena eller vem, är det Djurgården Arena skulle du säga? Ja, det är en jävligt svår fråga. Jag skulle nog säga att det är Bajens Arena. Nu ger jag er hela jävla skiten här. Jag gav er lillfingret och ni tog hela handen. Nej, naturligtvis så skojar jag ju här va. Utan att äger de den här arenan? Jag tror inte det. Det var inte de som pyntade för den här arenan. Och det var inte vi heller, men vi delar på den. Och det som det är, och ni kan finna er med det. För att jag menar, nu har det varit så här. Och lägg ner stridsyxan och sluta komma ut i Kaknäskuppen och hålla på va. Det är vidrigt. Men jag ska inte ta ifrån dem. De fyller arenan, de har mycket folk och sådär. Men vad fan, det är en hobby liksom. De går hit och tycker att det är lite roligt och lite sådär. Men du vet, ta några bärs och sådär. Men tabellen, vinna, vad spelar det för roll? Det är liksom, så funkar det inte för mig. Jag har gått på matcher i mitt liv så jag kan ju bara prata för mig själv. Att jag vill ju vinna. Jag tycker att det är roligt att vinna och jag får energi av att vinna. Och gå upp till morgondagen och käka mina cornflakes när jag har vunnit och det är perfekt. Allting är perfekt. Nu står vi här med Jalle och Erik. Och vad skulle ni säga inför den här matchen? Vad hade ni för känslor då? Jag var knappast orolig. Nej. Alltså, det är så kring alla matcher nu. Man är inte nervös liksom. Mm. Men det självförtroendet vi har nu som djurgårdare, liksom, både publik och spelare, så då är man ju knappt nervös. Mm. Jag tror inte du heller var det. Nej. Alltså inte alls nervös, lite såklart för att det är de här matcherna man måste ta 3 poäng på om man ska vinna SM-guld. Men formen vi är i, alltså vad kan gå fel? Du säger ju både spelare och publik, och vad säger de publiken idag? Man har ju 13 000 på arenan, borde det komma fler som kommer att titta på matchen eller vad säger de om det? Jag tänkte på det där innan matchen, alltså vi är inte liksom Sveriges största lag publikmässigt och liksom... Alltså antalmässigt, men starkast är vi och vi kan alltså mycket mer så här, än så här kan vi. Det vill jag liksom uppmana alla djurgårdare som ser här. Alltså minst 15 000 tycker jag nu när vi liksom, vi har inte legat på topp alltså på väldigt länge. Alltså, kom igen nu för fan. Ja, verkligen. Herregud. Mycket mer tycker jag, ja. Ja, vad tror du om derbyt där? Kommer det bli en supermatch alltså? Mot derbyt tror jag vi slaktar dem både på plan och arenan. Och publikmässigt. En supermatch kan man såklart inte lova, men det kommer bli ett jävla tryck. Och nu är det helt enkelt bara att trycka dit de där jävla gnagarna och spola ner dem långt som fan ner i avloppet. Du säger att du ska spola ner dem i avloppet. De kommer ju från avloppet, råttorna, stackaren. Vi har ju haft AIK som man sagt tidigare på kanalen att man ska inte ta Djurgården på allvar och att de kommer dala så småningom. Och nu, liksom, nu är man ju tabelletta. Liksom. Vad säger ni till de lirarna? Jag har sagt så där hela säsongen. Vi har inte dalat för 5 öre. Liksom. Vi har inte förlorat några matcher förutom liksom, mot Gnaget och Bayern. Vilket var 2 skitmatcher. Men nu har vi det bakom oss och vi kommer komma tillbaka starkare än någonsin. Vi är alltså starkast publikmässigt någonsin också, tror jag. Ja, jag instämmer i det Hjalmar säger. De kan snacka, vi kommer visa vilka som bestämmer helt enkelt. Och vad säger ni om Tele2 Arena? Vi har ju haft bajare som säger att den tillhör Bajen liksom. Och vems hemmaborg är det liksom? Är det Djurgårdens eller är det Bajens? Alltså, det är en svår fråga liksom, men alltså, jag tycker det är Djurgårdens för att alltså, alla bajare som kommer till Tele2, hälften är turister. Alltså hälften är liksom folk som kommer från utlandet. Bara, ska vi gå på fotboll? Okej, vi kollar Hammarby. Det är så det är, och så köper de deras fula halsduk liksom. Som de sätter upp på väggen hemma och tror att de är Hammarbyare för hela livet då. Vilket, det förklarar Bajen i ett nötskal liksom. Och sen så kan vi också tänka på den här incidenten som har skett. Att de kommer liksom på våran... liksom järnkamin dag
med familjer, liksom med barn. Mm. Så kommer töntarna och liksom ska så hålla på och slåss. Jalla, jalla, jalla. Alltså. Det här är inga töntar, det här är alltså omänskliga parasiter. Det är liksom... mitt vokabulär räcker inte till för att beskriva dessa människor. Om det nu är människor, jag vet inte riktigt vad de klassar sig som. Men det är ju helt ofattbart att en klubb kan bete sig så. Och det är ju såklart så... Hela klubben. Alltså. Jag antar att Hammarby tar avstånd från det, men alltså... Få ordning på föreningen nu, för helvete. Det är lite så man känner. Vad säger ni om SM-guld? Kan det bära så långt? Eller kommer det vara så att om man förlorar de här matcherna, är det kört då? De här två toppmatcherna? Alltså det är två enormt viktiga matcher. Men torskar vi mot Malmö, då kommer vi komma enormt starka mot Gnaget. Vinner vi mot Malmö kommer vi komma ännu starkare. Liksom. Mm. Så att vi har råd att förlora egentligen. Alltså, råttorna torskade mot sopiga Kalmar. Igår, och då var det så här, alltså i Djurgårdsgrupperna på Facebook, det var ju liksom, det var ju bättre som om än när Djurgården vinner liksom. Alltså alla gick locko, alltså det var, ja det var galet. Alla bara tackade Kalmar, och det är så här, andra sekunden älskar man dem, och sen när vi möter dem så har man ju aldrig hatat dem mer. Men jag tror absolut vi kommer klara hela vägen till SM-guldet. Det har ju pratats en del också om att man kanske inte hör Djurgårdsklacken så mycket. Vi har ju haft Aron på kanalen som säger att man kanske har något schimpansvrål här och där liksom. Vad säger ni om det påståendet? Alltså han, Aron, jag måste bara säga det. Jag kollar ju på de här videoserna. Han snackar så mycket skit, så att visst, han håller på sitt lag, men han snackar fortfarande så mycket skit. Däremot den här Jalle, han gillade jag faktiskt, även fast han är gnager. Jag tycker han, alltså, ja. Det han sa om Djurgården, det är ju såklart skit. Men det annars han sa, det som kanalen, det är så här, hela den här kanalen är så mycket bättre än alla andra, Sportbladet, Fotbollskanalen, Expressen. Alltså, det är bara liksom, där frågar man de som sitter hemma i soffan med chips och pratar. Alltså, ni intervjuar ju de som står upp på matcherna. Mm. De som gör det rätta och liksom de som har det viktiga att säga. Alltså, de andra intervjuerna, de är... Det är det jag menar, det han säger är helt rätt. Alltså, det måste jag ändå tillägga, för att det är så jävla sant. Men vad säger ni, hörs Djurgården mycket, eller liksom, är det Gnaget, har de bättre klack skulle ni säga? Absolut inte. Djurgården hörs fullt tillräckligt. Vi hörs högst i stan. Och du Aron, ta dig i kragen för helvete. Okej, okay. Skärpning nu. Ja, men det är bra. Vi får tacka Jalle och Erik så jättemycket. Ja. Tack ska ni ha, grabbar. Supporterkanalen, då står jag här med Oliver. Stämmer bra. Och inför matchen så visste man att Malmö hade förlorat förra veckan. Ja. AIK förlorade den här veckan. Ja. Och man ska möta ett ganska dåligt AFC Eskilstuna. Absolut, ja, men så är det ju. Man går in och sådana här bottenlag som Kalmar exempelvis, AFC. Man ska bara damma av dem helt enkelt. Jag tycker vi går in, ger en gedigen insats... 3 poäng, segertåget rullar vidare. Och nu leder man allsvenskan, och man har till och med råd att förlora i en av de här två matcherna som kommer nu. Man möter alltså Malmö och AIK. Ja, hur är det... känslan inför de matcherna? Nej, det är en... Jag går med en bra känsla faktiskt. Jag vågar inte yttra riktigt att vi ska vinna båda, men det känns bra. Spelar vi som gör, då ska vi i alla fall ta poäng i båda. Och som du säger, vi behöver i praktiken inte vinna båda. Vi har nästan råd att torska än, men självklart ska vi gå in för att vinna båda. Och det ser jag inte som en omöjlig... vi ska klara av det, absolut. Och under hela säsongen så har man ju pratat om att Djurgården inte är på allvar. Ja. Djurgården är inte på riktigt. Djurgården kommer aldrig vinna guld. Vad har du att säga till dem som har skrattat åt Djurgårdens chanser? Jag har en sak att säga till Gnaget. De titulerar sig som störst, bäst och vackrast. Men här står vi. Visst, vi har Stil och Klas, vad de, White Trash Gnaget. Vi leder allsvenskan, vi är bäst, vad ska jag säga? Och idag är det 13 000 på läktaren, trots att man slåss om guldet, trots att det bara är 10 omgångar kvar. Hur känns det där när man hör att det är 13 000? Nej, det är ju självklart, det är ingen rolig siffra om man jämför med de andra Stockholmslagen. Eller Gnaget är väl inte riktigt Stockholm, men ja. Men det är skönt. Sätt dig ner, Aron, jävla pajas! Vi ses den första! Ses vi? Nej, men det är klart, det är publiksiffran. Men samtidigt, vi är färre och vi är värre. Vi låter ju som minst lika högt som AIK och Hammarby på sina respektive matcher. Men det är klart, jag håller med dig. Det är lite besvikelse i publiksiffran, men vad fan, vad är det?
Slutligen då, när vi står här utanför och intervjuar Hammarbyarna så säger de att det här är nya Söderstadion. Det är vår borg, det är vår hemmaborg och Djurgården hör inte hemma här. Nu leder man Allsvenskan efter 20 omgångar. Hör Djurgården hemma på den här arenan? Det här är vår arena, absolut. Alla dagar i veckan. Bajen, jävla jippoförening, finns i hela Sverige. De har väl hemmaplan vart de är enligt dem själva. Man kan vara i Leksand, ja, men det här är vår hemmaplan. Vi har visat vilka som äger den här stadion, det är allt jag säger. Med de orden så avslutar vi och tackar så mycket för att du var med. Tack själv. Tack så jättemycket för att du har tittat på den här videon. Och innan du tittar vidare på nästa klipp, glöm inte att prenumerera på den här kanalen och följ oss på Instagram.